bräcklig vapenvila och frågor om Hormuz-sundets öppnande gör marknaden nervös på nytt. Välkomna till Börsfrukost. Det är torsdag den 9 april och idag har vi dubbelt uppställ av Martin i studion. Martin Blomgren, analytiker på EFN, och Martin Bunge-Meyer, ny programledare också här på EFN. Ja. Varmt välkomna. Tack så jättemycket. Det här ska bli superkul. Gammal kollega till mig för övrigt. Ja, Dessutom. Vi ska inte säga hur länge sedan, men det var ett tag sedan. ja det var ett tag sedan. Ja. Just blir direkt. Ja. Och ny kollega här. Det händer mycket på marknaden. Vi ser en stor osäkerhet kring vapenvilan mellan USA och Irans framtid. Det efter bara ett dygn, Martin. Ja, igår var det verkligen risk på då när det vapenvila-avtalet, eller signerades gjorde det väl inte, att bara skicka ut att det skulle ske, men det ser som du var inne på väldigt bräckligt ut, så det kanske blir att man tar ett litet kliv tillbaka, men det centrala tycker jag ändå är att Trump vill ut härifrån nu. Det är det marknaden tar fasta på. Sen kanske det blir lite bakslag idag, men så länge vapenvilan ändå inte brakar ihop helt så tror jag att det är det man ska fokusera på. Men vi ser Asien backa, Stockholmsbörsen ser ut att backa svagt. Oljan är upp men fortsatt under $100. Jag tänker ändå att det någonstans är oljepriset som verkligen får Donald Trump att liksom ställa sig på handbromsen. Oljepriset, och sen om man tittar på hur det liksom påverkar, så är det viktigt att det inte blir för långdraget, för att hittills har det väl inte varit så länge så att konsumenter och företag verkligen har ställt in en massa investeringsbeslut, men om det skulle liksom blåsa upp igen och hålla i sig, så är det väl det som är den stora risken. Och det var väl därför det blev så positivt igår, för att man såg att nu kan vi förhoppningsvis ta bort lite av den risken. Ja, men och Wall Street såg ju verkligen ut att skaka av sig osäkerheten. Verkligen. Alltså det stängde ju på starka nivåer. Jag tror att S&P var upp 2,5 och Dow Jones och Nasdaq var upp nästan 3. Så att nu är vi nästan bara 1% ifrån vad vi faktiskt var på när kriget startade. Oljan är visserligen upp fortsatt 40%, så där har man ju fortsatt inte kommit ner riktigt. Sen var det en intressant rapport som kom ut från Goldman Sachs som visade att det fanns otroligt mycket blankare ute. Alltså ration var 7-1 i form av vad som var blankat och vad som var långt. Så att, och den nivån har de inte sett på 13 år. Så den vet kanske gjorde det att det blev eldades på lite ytterligare liksom i rallyt igår. För man ser att terminerna indikerar lite nedgång ändå idag. Men inte så mycket, samtidigt väldigt tidigt eller sent beroende på hur man ser det i USA just nu. Vi har fått en del bolagsnyheter också här på morgonen. Evolution lägger till, eller i alla fall ansöker om att lägga till Playtech till den stämningsansökan som man redan har mot Black Cube och juristfirman. Det här handlar ju då om konkurrenten som ligger bakom beställningen av blankningsrapporten 2021 som ju raderade många miljarder i börsvärde. Martin, vad är liksom målet? Jag tänker att Playtechs börsvärde är ju betydligt mindre än vad liksom värdet. Nej, men i sak kanske inte det är så mycket nytt med Evolution-ögon, men det är klart om man tycker att någon har gjort fel eller betett sig fel så måste man agera på det, men det kanske är mer något för juristerna än aktieanalytikerna att ta fasta på det som kom just idag då, tror jag. Och Martin, vad skulle du säga, vad är fokus i Evolution nu? Ja, men det är väl fortfarande det att man undrar vad man ska göra lite med pengarna. Man ställde in utdelningen. Än så länge har det inte kommit något riktigt besked om vad man faktiskt ska göra. Så man undrar lite, den här storägaren Dart som hela tiden ökar på sina positioner. Vad är agendan? Vad ska de hitta på? Så det är det som är väldigt spännande. Får vi se hur mycket påverkan det här får på Evolutions kurs idag. Jag tror inte att det kommer påverka så mycket, för det är inga riktiga nyheter på det sättet. Jag behöver pengarna till att betala juristkostnaderna. Stämmer på det. Ja. Vi har också fått försäljningssiffror från Clas Ohlson. Den organiska försäljningen ökade med 8% under mars. Den totala försäljningen i månaden steg med 11% till 902 miljoner kronor. Det ser bara bättre och bättre ut. Ja, eller åtminstone lika bra som tidigare, för de har hållit den här takten i ett par månader nu. Men väldigt imponerande. Man hade kunnat tänka sig att mars har varit lite tuffare eftersom konsumenterna har fått högre bensinpriser och oro för krig, men det taktar på och de verkar kunna hantera alla säsonger nu väldigt bra. Det är inte så att det går upp och ner så mycket som det gjorde tidigare, så att, väldigt imponerande. Den här grafen ser lite knasig ut. Vi kan bara poängtera att det är för att de har brutit räkenskapsår. Så därför har vi då inte fått hur det ser ut för oktober, november och december än. Vad säger du om värderingen?
Den är hög fortsatt, den har varit ett tag och vi är väl många som tycker att kanske är lite väl hög. Samtidigt överbevisar de oss varje månad och varje rapport nästan. Så väntar en kapitalmarknadsdag jag tror det är i juni. De har ju legat över sina marginalmål ganska länge så det blir väldigt intressant att se om de höjer marginalmålen där. Men samtidigt, de har ju den marknaden de har, de ökar butiker i ganska långsam takt. Så att det är lite svårt att se hur de ska bli ett riktigt tillväxtcase igen. Men med det sagt, de visar att de kan med det de har växa och öka lönsamheten väldigt bra. Så att hatten av. Ja, och de backar lite mindre än börsen i stort, för nu är Stockholmsbörsen öppen. OMXS30 backar 0,7% så här i inledningen. Och vi ser att majoriteten av alla storbolag handlas ner. Mot strömmen ser vi Assa Abloy upp 0,4%. De har gjort ett förvärv. De har också fått en köprekommendation från Pareto. Och Telia, Essity, Nibe, AstraZeneca stiger också lite grann. Vi ser Volvo i botten. Värt att poängtera där är att de handlas utan rätt till utdelning idag. Bankerna faller mer än börsen är stort. Där har ju Barclays varit ute och gjort flera rekommendationsförändringar. Men ganska väntad öppning ändå, får jag säga. Ja, och det ser ut som att Volvo faller ändå lite mer än den här utdelningen som är ganska stor, för det är en extra utdelning också. Men de tappar lite mer än det. Och det är lite intressant i de här skedena när utdelningen sker, för att aktien blir ju optiskt sett lite billigare om man tittar på multiplarna när det är en stor utdelning som går. Samtidigt så de utdelningsjägarna, deras säsong är ju över efter utdelningen, så att det blir liksom att balansera det där, men en sån här dag så är det kanske Mellanöstern som styr mer. Och Clas Ohlson faller på lite mer nu, ner en dryg procent. Evolution handlas som börsen i stort. Och sen så kan vi väl nämna Atlas Copco också som stiger 0,2%. Vi skriver ju om Atlas Copco idag på sajt. Analytikerna är lite osäkra på om bolaget försvarar sina marknadsandelar i vakuumaffären. Ryktet säger att amerikanska Intel har dragit ner på investeringstakten, att det här kan påverka Atlas. Lars Söderfjell på Ålandsbanken efterfrågar lite mer transparens så här i rapporttider. Ja, men det här området är väldigt viktigt för dem, även om det inte är det största, och hela området är inte heller mot liksom halvledare då, utan det finns även industriella vakuumpumpar. Men det är det som lite grann har styrt kursen, och alla signaler då om att de tappar andelar eller tar andelar kommer ju vara väldigt viktigt. Sen ska man ju komma ihåg att det kommer ofta med eftersläpning då, när Intel eller någon annan bygger en stor fabrik, så ställer man inte kanske vakuumpumpen det första man gör, utan det kommer med eftersläpning, så att det är kanske lite tidigt att döma ut eller hylla dem för att de har lyckats med det här då. Och rapportsäsongen närmar sig ju. Vi har ju amerikanska banker, svenska investmentbolag och Ericsson redan i nästa vecka. Spännande såklart att se hur bolagen har hanterat kriget som ändå har varit en tredjedel av det här kvartalet. Men det ser inte ut att ha haft jättestor påverkan på estimaten på de svenska bolagen i alla fall. Nej, jag tittade på OMX30-bolagen, de mest handlade, de rörelsedrivande av dem, inte investmentbolagen, och både på försäljning och nettovinsten under första kvartalet så har det nästan inte hänt någonting när man summerar vinst och försäljning. Alltså på analytikernas prognoser då för hela året, det här året och nästa år. Vilket innebär att vinsttillväxten i år ligger på 8% och nästa år på 11% om analytikernas prognoser slår in. Så att det är ändå en ganska hälsosam vinsttillväxt. Om det skulle infrias så kan man skriva av det här kriget, eller åtminstone att marknaden kan flytta fokus från kriget till de underliggande vinsttillväxterna, så tror jag att det kan vara ett litet stöd för börsen. Och Martin, hur utvecklas vinstestimaten i USA? Ja, de har ökat till och med sen årsskiftet. Så att ibland så undrar man ju liksom, börsen känns ju väldigt stabil ibland trots de här väldigt häftiga rubrikerna. Och då undrar man liksom, hur kommer det sig? Men det kanske finns en underliggande styrka ändå i bolagens vinster, att det tickar på. Ja. Trots att det är väldigt liksom allvarliga rubriker med svordomar och krigs och det ska civilisationers liksom förintelse. Så ändå så liksom tickar det på. Ja, det är det. Och Iran är ju inget land som någon egentligen kunnat göra affärer med förutom oljan då på väldigt länge. Så att det handlar ju ganska mycket om att det här ska ta slut så att man kan flytta fokus. Så kommer det säkert vara oroligt i regionen länge, men om oljepriset går ner
så kommer det vara smörja ekonomin såklart. Och vi har ju också i Japan fått en rapport från H&M-konkurrenten Fast Retailing. De höjer ju prognosen för resten av året. De kallar resultatet för det starkaste någonsin för liksom, en halvårsperiod. Det här tycker jag ändå är spännande. Man pratar en del om kriget, men framför allt så pratar man ju om att det låter mycket starkare än vad det gjorde liksom, från H&M för bara 2 veckor sedan. Ja, verkligen. Där har ju tillväxten varit problemet. De har lyckats bra med att komma tillbaka marginalmässigt, men tillväxten var svag. De har redan rapporterat för samma period. Men de släppte ju en siffra för mars som inte heller var så stark. Så att det är lite kontrast. Apropå marknadsandelar då, så kan man ju misstänka att H&M inte tar andelar här. Ja, väldigt spännande. Jag ser att H&M backar ungefär som börsen i stort. Börsen surnar till lite grann. Vi närmar oss 1% ner. Telia handlas precis ovan nollan av OMXS30-bolagen. Så frågan är ju lite vart det här tar vägen idag. Ja, men det har ju vapenvilan som sagt bräcklig och man har sett att det fortsätter bombas här och där och ska det följa mönstret från som har varit under hela kriget här egentligen, så är fredagarna väldigt sura för att man är rädd att det ska hända någonting under helgen, och det är kanske det man positionerar sig för redan nu då, att man inte vill vara med om att det skulle eskalera igen under helgen. Ja, mycket spännande. Vi fortsätter följa det här. Stort tack till er båda. Mer nyheter när ni vill på efn.se eller i appen. Sen hoppas vi såklart att ni är med oss vid 11:15 när det är börslunch precis som vanligt. Tack för nu. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.